Goddag Sverige vänner, idag ska vi installera Penguin Enterprise 9 som är från Whitewater Foundry. Du hittar den på shoppen. Skriv upp Penguin så kommer du att hitta den. Kostar $99, en tusenlapp får man pynta ut för den. Det kan vara intressant. Tillsammans med det ska vi köra KDE Plasma hade jag tänkt. Så låt oss börja. Jag har installerat det. Det går att läsa på. Du hittar det via den här länken och det kostar $99 just nu. Jag vet inte, kanske sänker priset. Vem vet, vem vet. Vi går in senare på det. Jag har skrivit lite grann. Låt oss börja. Det första vi ska göra är snabba på reposarna. Lägger till den här lilla raden. Ska lägga till system. Ta och spara. Tar vi bort symbolink error. Och tar en omstart. Så ska vi ta en uppdatering sen. Det här kommer bli en lång video. Ska vi då uppdatera. Det är byggt på Rocky Linux 9.4. Så det är väl lite så där. Du kan ta ut andra versioner också som Red Hat och så vidare. Om du känner för det. Men jag kör Rocky Linux 9.4 nu. Rakt igenom. Ända in i kaklet. Så vi tar och lägga till lite extra repos. Program. Bra. När det här är klart. Som sagt, Penguin Enterprise 9 med KDE Plasma kör vi idag. Det är alltid lite väntetid. Klart. Lägger vi till de här två. Ska vi ta och enabla dem. Klart. Så vi kör en extra uppdatering. 235 seedboxes. Det är ganska bra ändå. Fördelning. Ska vi ta och installera ett program sen. Du behöver dem. Så tar vi installera KDE Plasma. 4,1 gig ska ner. Kommer ta ett tag det här. Men det är det värt. Ta lite kaffe. Plasma desktop. Perfekt. Fyra minuter passerat av installerad tid. Nu gick det undan. 20 megabit i sekunden. 21 till och med. 22. Nu är det fest. Penguin Enterprise 9 bjuder väl inte på så mycket extra egentligen. Ja, det är ännu bra.
De vill känna en hackare som har gjort det i alla fall. 23 megabit i sekunden. Klart, det gick ju snabbt det där, 1,40. Det fick vi för att vi har uppdaterat speglarna, eller reposarna. Det blir som sagt HD Plasma 5 med Penguin Enterprise 9. Sverigevänner, idag är det 23 grader, växlande molnighet i Sundbyberg. Härligt, bra väder. Man ska inte klaga. 6 minuter passerat av installerad tid. Kommer komma lite errors och grejer, men det är ingenting att bry sig om. Gick snabbare och tanka ner den och installera. Det brukar vara tvärtom. Ser bra ut. Flyter på bra. Sakta och lugnt och fint. Det är en Transdebian tycker jag det här. Det är lite blandning mellan 8, 9 och 40 Fedora. Men det är bra. Man ska kunna köra det man vill. Flatback vill vi inte ha. Åtta minuter passerat. Går snabbt det här. Kommer det komma lite errors, men det är inget att bry sig om. Ska vi ta och installa HiFetch sen, som NeoFetch. NeoFetch har gått i graven, säger de. Eller vad säger jag? Jo, NeoFetch. Färdigkört. Så att man får anta att jag använder HiFetch. Mera bögigt. Ja, Sverigevänner. 9 minuter passerat. Kom det lite errors. Det är inget att bry sig om. Draket varnar host all emot dina container. Jaha. Det skiter vi fullständigt i. Det här som tar tid, det är annars så är det inget annat. Alltså flyter det på utav bara farten, men vi har inte bråttom. Kommer det vera varningar? Drakut.
Då var vi klara. 10 minuter passerat. Ska vi ta och testköra high fetch. Vi kan välja kontraster och grejer. Skriver man next här så kommer det mera färger. Next och next och next och så vidare. Här kan man välja kontrast. Vilken av typ av logga man vill ha. Får vi se hur det ser ut. Rocky Linux 9.4 Blue Onksy. On Windows 64. En Pipex, det här i det här fallet. 1703 DNF-paket. Och det ser bra ut, vi fortsätter. Ska vi ta och installera Google Chrome. Det går att ta bara farten, så det är lika bra att ta med den. Whitewater Thunderer Penguin Enterprise. Kostar en 1000 lapp som sagt va? Så det är inte helt gratis. Vi tar och reboota och startar igång GVSL sen. Klart. Tar vi en omstart. Och startar igång GVSL. Och konfigurerar det. Första alternativet. Får vi lite notis också. Det funkar. Notifiering. Klart. Tar vi en omstart och startar igång från GVSL själv. Ja, men det går bra, nu ska det funka det här. Jaha. Ser bra ut. Vi tar och startar AFTA och föra in ett litet skript. Det här tar och köra in de här raderna först. Sen tar vi lägger till användare. Du lägger till din användare, i mitt fall så är det Morre. Färdigt. Ska vi ta och lägga till ett skript. Nu kommer vi in i fas igen. Färdigt. Ska vi ta en omstart. Ska vi ta och starta igång kalaset sen. Ta lite tid här i början när man ska starta igång det. Tar man den här lilla textraden. Nu är det bara lite väntetid här sen. Kan vi stänga ner den där. Och här har vi en välsmakande plasma. Made by KDE. Via Whitewater Foundry. Bla bla bla. Mycket bra. Penguin. Och vi kör Red Hat. Rocky Linux. Och någon till också. Jag kommer inte ihåg alla nu. Och där var vi igång. Välkommen, välkommen. Det ser bra ut. Måste nog ta och göra så här så vi ser ordentligt. Bra, där har vi det. Sverigevänner. Bra jobbat. Rocky Linux med KDE Plasma. Mycket bra. Tusen tack för att ni tittar och lycka till med Penguin 9 Enterprise. Ha ett bra liv!